Jag ska berätta om min största framgång. Det var när vi startade Ladbrokes Norden 2001. Spelbranschen i Sverige och var väldigt hårt reglerad. Vi hade då ett spelmonopol som inte egentligen var lagligt. Och hela Sverige, eller alla politiker i alla fall, var emot det här med att man skulle kunna erbjuda spel från någon annan leverantör än då Svenska Spel. Vi drev den här frågan väldigt hårt. Vi pratade mycket om spelmissbruk. Vi pratade mycket om att man kan reglera marknaden. Man kan släppa in andra aktörer. Beskatta dem. Men låt oss konkurrera på en schysst nivå. Och det här funkade till slut. Efter ett par års debatt så var det plötsligt ett antal politiska partier som tyckte det här. Vi fick ju massor med PR på det här. Byggde ju bolaget på ett väldigt fint och lukrativt sätt. Och det slutade med att vi sålde bolaget 2007 på en väldigt hög och fin nivå. Och nu ser vi här i år, 2019, 1 januari, så införde man faktiskt den lagstiftning som vi då höll på och propagerade för. Det jag lärde mig av det här är att man ska våga stå upp för sina egna åsikter. Inte vara rädd för vad alla andra tycker. Vad är den samhälleliga konventionen? Utan om du tycker att det du gör är rätt, om du verkligen har utvärderat dig själv och utmanat dig själv att det här tycker jag, alla andra tycker så här, skit i dem, gör din grej, våga stå för det. Du kan blåsa snåt som satan, men trägen vinner. Så det lärde jag mig det, och det skulle jag säga, det är nog än så länge min största framgång. Alltså jag brukar ju inte, jag gör ju misstag precis hela tiden. Och jag brukar inte, jag har inte haft några supersunkiga bolag och sådär. Men jag kan säga ett teknikbolag som jag var involverad i för några år sedan. Investerade lite pengar i det, gick in som styrelseförande. Och vi hade väldigt fin teknik, väldigt litet bolag, vi var 4 stycken. Men tekniken var väldigt intressant. Det handlade om streaming av video på nätet och hur man då tvättar de här filerna så att man använder mindre data för att kunna skicka ut det här på internet. Vilket är liksom någonting som är fantastiskt och som alla egentligen, en kod som alla vill knäcka och som jag tror att vissa redan har knäckt i och för sig. Det som jag tycker att jag gjorde som misstag där, det var att jag inte la tillräckligt med tid på bolaget. Jag stannade inte upp tillräckligt fort och på ett bra sätt och liksom strukturerade upp för att se vad som vi egentligen skulle behövt. Och vad vi hade behövt var ganska mycket mer pengar. Jag borde ha satt ihop och sett till så att den här affärsplanen i tid faktiskt fanns där. Och jag skulle ha med mina kontakter sett till så att vi hade fått in pengar. Och jag tror att vi då hade kunnat lyckas på ett väldigt spännande och bra sätt. Jag kan tänka på det här bolaget ibland och jag har lärt mig av det att faktiskt i den situation som du befinner dig i, om du vet att någonting är bra, stanna upp och liksom titta och lyft blicken. Okej, var är jag? Vad behöver vi här? Och spring inte bara på i liksom samma gamla, du vet, som en bil som står och spinner med bakdäcken i en öken och det bara sprutar sand och man kommer bara några liksom decimeter framåt hela tiden. Utan stanna, lägga i tvåan och så rulla iväg på sanden istället. Så det är min största framgång och mitt största bakslag.